Den svenska kungafamiljen har tagit en paus från höstmörkret och begett sig till Brasilien för en solig semester. Kungen, 78, drottningen och flera av deras barn och barnbarn har rest tillsammans för att utforska landet där Silvia, 80, tillbringade delar av sin barndom. Resan har dock inte kunnat hållas helt hemlig och det beror på att Säpo har sökt olika tillstånd för familjen. Det speciella med Brasilien är nämligen att sådana specialtillstånd offentliggörs i Diario Oficial da União, den officiella kanalen för Brasiliens regering, skriver Svensk Dam och fortsätter. Kommunikationsministeriet har godkänt att Konungariket Sveriges ambassad använder radiokommunikationsutrustning under den kungliga vistelsen, rapporterar flera lokala medier. Enligt uppgifterna landar kungligheterna på Jorge Amado-flygplatsen i Ilhéus och ska sedan resa vidare med helikopter till Itacaré. Bahias södra kust lockar med sina tropiska stränder och varma klimat. Temperaturen ligger runt behagliga 29 grader, perfekt för bad- och strandaktiviteter. Prinsessan Estelle, 12, och hennes bror prins Oscar, 8, kommer att ha gott om möjligheter att leka i sanden och svalka sig i havet. Resans rutt omfattar även ett stopp i São Paulo-regionen. Där väntar ett något svalare väder med temperaturer runt 20 grader, vilket påminner om en typisk svensk sommardag. Detta ger familjen en varierad upplevelse av Brasiliens skiftande klimat och landskap. Drottning Silvia tillbringade en betydande del av sin barndom i just São Paulo. Från 4 till 14 års ålder bodde drottningen med sin familj i en charmig rosa villa i kolonialstil. Huset, som tyvärr inte längre finns kvar, hade en vacker trädgård prydd med palmer. Somrarna spenderade den unga Silvia på familjens lantegendom, belägna några timmars bilresa från staden. Nu får drottningen alltså en chans att visa sitt paradis från barndomen för sina älskade barnbarn.